composes when he directs. And I think to compose, he knows what notes he wants, you know. And I think his method, if that's fair, I don't know whether it's fair to say that's his method, because no one would know. I think he relies on the professionalism of his actors, and then for the actors to bring themselves openly to him, and for him then to use the actor's resources. And I think it makes for the most creative and the most honest and the most exciting kind of collaboration. He said to me, we were going to start the last scene of the film, oh, about a week and a half ago, very, very difficult scene. And he said, all you have to do is come to the set with your, you know, technical things, with the words at the fingertips. And then we create it together. You wanted to talk to me? You wanted to talk to me? Just what do you expect? You'd suddenly turn up, God knows where from. You call me up in the middle of dinner and say you must talk to me. It's terribly important. I must come to your hotel at once. You must be out of your mind. You have no right to come here and make demands. Vad Ingmar gör, som jag tror bättre än någon annan som jag har upplevat, han ger ett sceneri som inte bara är ett sceneri utan också är ett rytmiskt, en rytmisk skiss, kan jag säga, på rollen. Att se Ingmar ge sceneri till en hel akt i en pjäs till exempel är mycket fascinerande, tycker jag. Därför att det gäller inte bara att man ska geografiskt förflytta sig genom rummet, slå sig ner där, resa sig, gå över till den möbeln, sätta sig i den stolen och så vidare och då säger den repliken, utan det är hela tiden en anvisning om med ungefär vilket tempo och i vilken rytm detta ska ske. Det är mycket lätt att ta till musikaliska liknelser, så att någonstans i bakhuvudet så hör man musikaliska termer och vet ungefär hur många takter som man ska räkna under en förflyttning eller innan en accent sätts in. Och om man förstår den första instruktionen som ligger i Ingmars sceneriregi, då har man förstått det mesta utav Ingmars idé om rollen. Följaktligen så känner jag mig som skådespelare väldigt fri. Man kan aldrig överskatta eller skatta tillräckligt skådespelarens insats, för den är alltså det centrala. Jag menar, man behöver egentligen bara skådespelarna och så maskinerna. Och sen vad som är bakom, det är ändå av sekundär betydelse. Alltså prestationerna av skådespelarna är bättre ju bättre avskjutningsrampen fungerar. Men skådespelarnas ansikten, deras begåvningar, deras fantasi, deras förmåga att stimulera sig själva, varandra och mig, det är alltså centralt. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det är som sker när vi jobbar. Ja, det är klart jag har vissa tekniska mallar. Att vi har vissa metoder. Det är ju ett tekniskt arbete huvudsakligen. Ändå blir jag nästan alltid lika förvånad när det plötsligt händer någonting märkvärdigt i ateljén. När plötsligt är alldeles irrationellt, ett alldeles hemlighetsfullt och alldeles oväntat uttryck kommer. Och denna nåd att då plötsligt vara där med kameran. Att kameran står på rätt ställe och att bilden går igenom. Att det inte händer något tekniskt mankemang. Att sen att inte sen laboratoriet trasslar till det hela. Att sen att inte några reper på negativet. Någon gång då händer det här alltså.
hur det händer och varför det händer, det är... Om jag ska vara ärlig så vet jag faktiskt inte det. Och det har nog inte speciellt med mig att göra. Och det är nog inte speciellt med skådespelaren själv att göra. Och inte med manuskriptet att göra. Utan det är någonting... alldeles irrationellt. Som hör till skådespeleriets väsen. Som händer. Och då får man bara vara glad att man är där med kameran. Jag tror ju väldigt mycket på det där med skådespelarens ansikte som det intressantaste suggestionselementet i filmen. Det är ju alltid frågan om att suggerera. Där är jag alldeles ogenerad. Jag använder alla metoder som överhuvudtaget kan stå mig till buds för att få människor i en emotionell rörelse. Och då har jag nog kommit fram till det att ett av de allra finaste, kanske det allra finaste medlet, det är att låta skådespelaren hållas. Dessutom så är det ju så att skådespelarna i princip tycker om det. De vet alltså att deras starkaste verkningsmedel är ju ansiktet och kroppen, rösten, ögonen, blicken, munnen. Och då får de utnyttja detta till 100%.